Jag heter Peter Nilsson och jobbar som förstaassistent här på Naturhistoriska riksmuseet och arbetar framförallt med däggdjur och fågel. You got a catch? Yeah. Good. Jag heter Daniela Kalltorp, jag är Peters kollega och jag är ansvarig för samlingen av nutida däggdjur och jag är däggdjursforskare. Vi åkte till en forskningsresa till Rwanda för att vi ville kartlägga biodiversiteten av smådäggdjur i Nyungwe nationalpark. Och nationalparken ligger i sydvästra delen av landet. Och det här projektet är ett samarbetsprojekt med rwandesiska partner. Och det här är en väldigt intressant del av Afrika där det finns många djur och växtarter som bara finns där. Det är en del av något som heter Alberton Rift och som är som bergskedja med bergsregnskogar då, som finns kvar fortfarande. Och det är ett väldigt tätt område med många djurarter, växtarter, svamparter och ja, vi också hoppas att hitta kanske nya arter som är ny för vetenskapen. 175. Vi tog många prover och de prover ska analyseras nu här i Sverige och vi måste identifiera arten. Ja, vi fick väl ett 50-tal individer eller sånt som väntar på artbestämning. Och så har vi även tagit lite spillningsprov och sånt för dietanalys också. Se vad de äter. Mm. Will you let it run now? Mm. Yes. Will it jump? Will you see it? Oh! Wow! Och det är bara en del av hela projektet. Så vi har valt 4 olika ställen i den här regnskogen. Och det var ett ställe som vi besökte nu. Och alla 4 ställen ska besökas både i torrperioden och regnperioden. Och vi var där nu i början av regnperioden på ett ställe. Vi reste inte så riktigt runt för att vi jobbade från en plats under den här perioden vi var i fält. Det var 14 dagar. Men ja, vi fick se en ganska stor del av landet i alla fall i med bilfärden dit från huvudstaden och tillbaka. Så. Här är väldigt mycket fågel faktiskt i den här buskagen. Det fanns många fågelarter där, alltså där man tänker mest på är kanske jätteturako och ruvensåreturako och många fåglar som bara finns i ett litet område just där då. Och sen tyckte jag det var väldigt kul med vandringsmyror också, alltså det finns eller driver ants då som kommer i jättestora kolonner, de kan vara 10 miljoner individer som går i led så att säga. Och så är de helt blinda också, så det är ju rätt fascinerande att de klara sig. Jag var väldigt impressionerad att vi var i en skog där vi kunde se schimpanser och då är det östschimpansen som vi såg. Och dessutom är det kolobos apor, så det är svartvita apor med lång päls och de var jättehäftiga, så de har jag aldrig sett i det vilda. Ja, ibland kände mig lite som i en zoologisk trädgård då man såg massor med vilda djur, spännande djur, men de var vilt, de bara levde där, så super spännande. Man är ju alltid glad att man liksom lyckas med uppdraget, att man får tag i det som man vill ha och att det blir hyfsat framgångsrikt. Så. Sen är det klart att det är en jättestor upplevelse att komma till ett så främmande land, så att säga. Ja, brant och halt. Just då få se i verkligheten och uppleva de här miljöerna som man läst om innan. Och, alltså Afrikas bergsregnskog. Liksom. Det blir ju alltid annorlunda när man upplever det live. Liksom. Det är häftigt att bara stå där inne i skogen, skulle jag säga.